Jag har märkt att jag har roligare när jag spelar musik när det sjungs på svenska än på engelska. Mm. För att det känns mer på riktigt liksom. Det är en viss, uppstår en sån här vag känsla av att man inte riktigt vet vad man håller på med. Mm. När man är ett anspråk. Ja, men det är ganska enkelt. Om man har en tjej och så säger man jag älskar dig, så är det ett ganska starkt uttryck. Men säger man I love you, så är det liksom, det betyder samma sak, men inte för den personen man säger det till. Man förutsätter att den personen är svensk. Men sen är det en helt annan sak när det kommer till, om vi säger så här, vår musik är alltid, våra rötter är liksom i Thomas Jonas syntmusik, och vi andra kommer från någon slags funkhåll liksom. Men den musiken vi har gjort, den är alltid ungefär, den utgår ju från en slags blankt ark. Man försöker göra ny musik. Mm. Någonting som inte är definierat liksom. Om man spelar i band som Soundtracks of Our Lives eller Graveyard, eller om man har en disco grej, om det är genremusik, hiphop eller death metal, då kan man sjunga på engelska, för att där finns det liksom en given ram för vad som är bra liksom. Mm. Och jag skulle inte vilja höra Soundtrack of Our Lives på svenska. Utan det ska vara så. Det ska vara liksom, när det finns en mall för vad det ska vara. Mm. Men när man ska hålla på, när man vill göra, om man vill hålla på med stora känslor som vi håller på med, så blir det bakvänt att göra det på engelska. För det blir som att man ska, ja, det är som Jonas säger. Det gör inte. Det blir inte samma sak. Nej.